Jag tycker att de är bra. Jag sköt mig genom väggarna. Räcker det? Nej, jag såg ingen namn. Du ser ju vad han heter. Nej, de står hur många som helst. En snubbe springer igenom väggarna. Och droppar ut grejer åt dem. I basen. Vilka ja. Är det? DM1? Ja, det är DM1. De är två stycken som springer genom fucking dörrarna nu. Holy fuck. Vet du vad han skriver nu? Du sitter och försvarar dem för att de har gjort ett dåligt spel. Vad är det för svar? Kan du länka JS till skolan? Ja, visst. Jag vet inte. Skriv i chatten någonting. Something, va? Va? Skriv i chatten en game, nice chat. Så vi ska behöva få in en admin på en gång, alltså. Om inte ändå. Nej, så jag dog. De dödade mig.